Det utförs 15 000 djurskyddskontroller varje år i Sverige. Och det är Sveriges 21 länsstyrelser som genomför de här kontrollerna. Ja, vi som gör de här djurskyddskontrollerna, vi är ju djurskyddshandläggare. Vi jobbar på länsstyrelsen och allihopa har någon form av utbildning inom området. Det är ju krav på att vi ska ha det så att kontrollerna kan bli bra och korrekta. En djurskyddskontroll är ofta oanmäld och vilka som väljs ut för djurskyddskontroll och hur ofta besöken infaller avgörs av en riskvärdering där faktorer som exempelvis antal djur och eventuella tidigare brister vägs in. Och det är inte ovanligt att djurägaren till en början upplever kontrollen som något olustigt. Ja, det märks att lantbrukaren ofta tycker att det är ganska obehagligt precis när vi kommer och hälsa på. Sen många gånger så blir det väldigt avdramatiserat när vi är ute och många säger att det här var inte så farligt. Var det inte värre än så här när vi åker från gården sen? Ja, efteråt känns det ju jättebra när man har gått igenom kontrollen så att säga. Och ibland får man ju något tips med som man ska åtgärda och det är ju bra det med. För det är ju till det bättre så att säga. Eftersom det är vi som har ansvar för djuren så är det skönt att de kommer ut och kollar till oss så att vi liksom... Vi gör vårt jobb och vi sköter oss och vi håller oss inom ramarna där vi ska vara, jag får säga. Men att vi även får stöd, att vi får stöttning med liksom och veta hur vi ska lösa olika problem. Djurskyddslagen säger bland annat följande. Djur ska behandlas väl och skyddas mot onödigt lidande och sjukdom. Djur ska hållas och skötas i en god djurmiljö och på ett sådant sätt att det främjar deras hälsa och ger dem möjlighet att bete sig naturligt. Det är klart, det är ju ett konfliktfyllt jobb. Så det är många som har åsikter om djurskyddet och det är djur det handlar om. Och alla har ju någon åsikt om hur djur ska skötas. Så att när vi kommer ut så kan ju de vi är ute hos ha andra åsikter än vad vi och egentligen lagstiftningen har. Och sen är det faktiskt så att allmänheten kan tycka att djur ska skötas på ett annat sätt än vad lagen föreskriver. De kan tycka att djur ska skötas bättre än vad som finns i lagstiftningen. Men vårt jobb är ju bara att kontrollera att lagstiftningen efterlevs. Vi lägger ju inga andra värderingar i vårt arbete. Det är som sagt länsstyrelserna som utför djurskyddskontrollerna, men det är Jordbruksverket som drar upp riktlinjer och bestämmelser för vad som ska kontrolleras och vad kraven i praktiken ska vara för att leva upp till djurskyddslagen. Men det kan vara viktigt att komma ihåg att det i slutändan alltid är djurägaren som är ansvarig för djurens välbefinnande. Vi försöker göra reglerna lätta att komma åt, lätta att läsa. Vi arbetar med att ha en tydlig kommunikation och bra information bland annat på vår webb. Och också att hjälpa folk till rätta när de har frågor. Och det gör ju även länsstyrelsen som ute i landet där de också träffar djurägare i praktiken. Och det som väl också är viktigt att veta det är ju att vi på myndigheten sitter ju inte bara här på kontoret utan vi har ju väldigt stort djurintresse allihopa och en gedigen utbildning om djur och de flesta av oss har också egna djur och är engagerade för djuren och djurägarnas bästa.